bättre och tydligare bild du har 5-10 år framåt, desto tydligare kan du fatta beslut därefter. Men tar du dagen som det kommer, då kan du inte komma och klaga och gnälla. För att bli bättre på att ta beslut så måste du titta in i din framtid. Vem vill du vara? Vad vill du göra? Vad vill du uppnå? Det du måste förstå är att längs resans gång så kommer motivation komma och gå hela tiden. Istället till att hitta drivet till att ta dig igenom de stunderna och försöka att förstå att det är i stunderna när vi är rädda och nervösa och när vi ställs inför något nytt som vi faktiskt utmanas längs resan framåt. Därför kan vi inte ge upp när vi är omotiverade eller ställs inför något nytt, för det är de dagarna vi måste kriga igenom för att ta oss dit. Och det är där drivet kommer in, motivationen kommer inte finnas med dig där. Men ju mer saker du gör för att ta dig framåt, ju mer saker du lär dig och ställs inför, desto större chans är att motivationen kommer tillbaka för att ta dig vidare. Så du måste alltid ta nya steg hela tiden.